är vi ett andetag i tillfälliga tidsrymder. Ett andetag som ur blodsdjup och stämband nått fram till synlighetens luftlager. I vår längtan att andas ut i ett andetag där tiden stannar upp. Jag har fött ett barn. Ett djupfruset barn. En lång stund föll snö ur mig. Livmodern är ett frysfack. Det har aldrig hänt förr, viskade det förlossningskunniga. Vi måste operera bort detta köldcentrum ur moderskroppen. Det kommer att sprida sin köld upp till hjärtkamrarna och ingen kan leva med ett igenfrostat hjärta. Men jag har levat länge med ett tomrum. Vitmenat av rimfrost. Mitt barns ansikte är glaserat av is. Ben och armar är sammanfrusna med bålen till en helhet. Genom isen ser jag att det är en flicka. Jag håller en glaserad honbroiler i min famn. Min nyfödda dotter. Och mina händer stelnar medan min smekning fryser fast vid vänstra brösthalvan. Och jag frågar, vem är din fader, barn? Hur ska jag smälta in detta barn i en kylslagen värld? Bor det en boiler, kunde jag pröva med ugnen. Eller en gryta på spisplattan. Men detta är mitt barn. Min djupfrysta dotter. Hon måste smälta snart. Skrika. För att kunna börja andas in vår gemensamma kyla. Som ingen längre rår för. Jag kan inte lyfta henne nu. Mina händer är fastfrusna. Jag försöker hålla henne hårt i min famn. Men tomrummet inom mig utstrålar kyla. Vi fryser fast i varandra. Jag kan inte hjälpa fram hennes skrik. Jag håller en djupfrusen kvävning i min famn som skakar av köld. Och ingen rår för våra infrusna skrik. Och jag frågar. Barn. Vem är din fader? Och det kommer en viskning långt borta ifrån. Ljusets fortplantning. Värdar och stjärnor föds. Lever och dör.